God morgon allihopa! Sitter här tillsammans med Anton. Välkommen. Tack. Vi befinner oss just nu i en tid där isen håller på att lägga sig på sjöarna, men är inte riktigt gångbara. Så därför har inte vi kunnat fiska något. Nej. Just nu, i några dagar. Men jag tänkte att vi skulle gå igenom hur jag gör mina vipper och mina stingers. Och jag vet att du har inte smittat så mycket förut. Nej. Så jag tänkte visa dig hur man gör mina vipper. Så jag tänker att ni får hänga med när vi går igenom och gör lite vipper. Det vi behöver, Anton, är en pingisboll. En julkula. Jag kör ganska stora julkulor. För att man ska kunna se dem på långt håll. Vi behöver rensband. Jag kör rensband från Biltema. Billigast och funkar utmärkt. Vad behöver vi mer? Vi behöver krimpslang. Då har vi det här. Sen behöver vi ett ljus. Och vi använder oss av ett vanligt stearinljus för att du lättare ska kunna ha båda händerna fria. Använder man en tändare så har du bara en hand att jobba med. Så att vi använder oss av ett ljus, vi kan använda båda händerna. Vi behöver en avbitare. Och gummisnoddar till slutet. Precis. Yes. Så att vi startar med att värma upp en sån här. Jag tänker att vi kan göra varsin samtidigt. Yes. Så går jag igenom. Så jag snor en sån här. Kan jag få en pingisboll av dig? Yes. Tack så mycket. Så det vi gör, vi tar och värmer rensbandet i elden. För att vi ska kunna skjuta igenom det genom pingisbollen. Och sen även julkulan. Fortyg. Sådär, trycker på den. Och sen är det bara att värma igen. För att sätta på julkulan. Och så gör du samma sak igen. Värmer och sätter du på julkulan. Nu skjuter den igenom. Och jag sätter den här piggen mot pingisbollen. Ja, nu har den igenom. Och jävlar mina också. Vad är det? Då ser de ut så här. Jag har faktiskt smett ut de här rensbanden innan. Vi börjar filma. Jag kör den 57 cm. Ja. Tycker att det är en lagom längd. Jag har provat mig fram lite. Jag har kört lite kortare och lite längre. Men jag tycker att det blir en bra fjong när de väl, när fisken väl fäller eller hugger. Och det vi gör nu, då ska vi ha ett stycke en krimpslang. Och den kör vi ungefär 5 cm. Ovantill, framför julkulan. Och vi sätter även en under pingisbollen. För att de inte ska kunna röra sig. Så brukar jag även göra att krimpslangen ska vara, sticka ut en halv centimeter framför rensbandet för att inte linan ska kunna skäras av mot den vassa kanten. Ja, den som blir av klippningen. Precis. Okej. Okay. Du har så rätt. Så där ungefär. Och sen är det bara värmaren. Och akta fingrarna så att du inte bränner den igen. Okej. Okay. Och det brukar jag också när, nu när fortfarande krimpslangen är ganska varm, så puttar jag fram julkulan för att det ska bli en liten, som en kant på själva krimpslangen här framme. För att den inte ska kunna röra sig. Så det blir som ett stopp alltså? Precis. Smart. Och sen gör vi samma sak. Vi tar krimpslangen från botten. Okej. En bit. Den här var lite lång kanske, men det gör inget. Så trycker vi upp den så att den sitter tätt emot. Och så värmer vi här också. Det man får försiktig med här är att pingisbollen inte ska smälta. Så man får hålla den. Det är inte så bra. Nej, då får det ingen vits som jag tar den då. Och varför jag kör både en svart pingisboll och en röd julkula. Många brukar spraya med orangea. Men jag känner inte att jag har sett de här röda sämre, så jag tänker att jag sparar in lite tid. Och så gillar jag rött också. Men jag har den svarta för att den lätt kan synas mot snön ibland. Ibland när vippan står i en viss vinkel där man sitter från kampen så kan det vara svårt att
ser den röda, då kan den svarta göra att man hittar vippan lättare. Nu är vi ju vippan nästan klar. Nu ska vi på med en gummisnodd bara, högst upp. Och det är den vi fäster linan i sen när vi använder oss av vippan. Okay. Många kör ju klämmor till exempel. Eller gör... Det är det sätt. Eller gör en... Vad heter det? Som en uggla högst upp. Okay. För din linan. Men jag gillar det här med gummisnodden. Det är enkelt att göra. Enkelt att använda. Nackdelen kan vara om det är jättemycket minus så att det fryser i gummisnodden. Men jag brukar inte fiska när det är 10-15 minusgrader ändå. Av andra skäl. För gäddan och liknande. Så att tycker att det funkar bra. Men vi får se om det funkar när vi ska ut nästa gång. Ja. Han vet ju allt. Nej. Den ska bara sitta så här alltså. Precis. Ja. Och sen gör man en uggla på huvudlinan sen och kör in i igenom. Smidigt. Och så sätter vi en bjällra under pingisbollen. Okej. Så att man hör när fället går av. Ja, det är det. Är det roligaste? Det roligaste, ja. Ja. Snyggt jobbat. Så jag tänker att du kan fortsätta lite vippor. Yes. Så börjar jag göra lite stingers. Mm. Och förklarar för tittarna vad jag gör. Eller jag gör mina. Mm. Absolut. Jag använder mig av carbon coated wire när jag gör mina ismitte stingers. Jag använder mig av en bit sådan. Jag använder mig av darts wire-lås. Två stycken. Spelar egentligen olika märk man använder. Allt funkar. Sen ska man ha ett stycke lekande. Vi ska ha en krok. Jag använder mig av en storlek 4. Och jag använder mig enbart av en trekrok. Vi ska ha en bit, eller två bitar krympfly. Det jag börjar med att föra på det andra bordet. Vajlåset. Sen tar jag trekroken. För in den. Och med den här carbon coated vajern så kan man ju göra massa olika sätt att sätta fast den. Man kan ju snurra den runt sig själv och värma den. Och det är väl egentligen det som de flesta använder det till. Men jag använder mig av ett vajerlås och en bit krympslang sen. Tycker att det funkar väldigt bra och det är lätt att göra. Så jag klämmer fast vajerlåset här. Jag har gjort en liten uggla. Sen tar jag... Så gör vi samma sak här. För in vajern i ugglan. Gör en liten uggla här på linan. På vajern. För sedan in vajerlåset. Och så klämmer vi åt. Kolla så han sitter och det gör han. Och som sagt, återigen så använder vi oss av en ljusstak och ett ljus för att kunna använda oss av båda händerna när vi arbetar. Tycker vi, eller jag, är det enklaste i alla fall. Här får man vara lite försiktig så man inte värmer vajern för mycket. Som den smälter ju också om man har värme. Vilket härligt ljud det är. Så, första är sidan klar. Tar vi andra här. Hur går det för dig? Det går bra. Snodde jag ditt ljus? Värma mina. Nej, det är lugnt. Kan samsas kanske. Ja. Om jag går under så går du över. Precis. Sen trycker jag med en tång här på slutet för att platta ut krimslangen. Den ska fastna ordentligt. Och det här tycker jag har varit en bra vajer. Så där, då är vi klara med både stingerserna och vipporna. Vi kan kika här lite snabbt. Jag har, ena jag har riggat upp med spöt här. Då har jag satt med
lyspärlor och en 5 grams bly. Den här rör sig fritt på linan. Jag gör dem. Den andra har jag riggat nu för att kunna visa. Det har satt med flötestopp som är då lite hårdare men går också att flytta. Om man vill ha det högre upp från tafsen. Men testa lite olika. Det som är nytt för i år också det är att jag kommer köra med en del ström från Abu Garcia, Royal Commandor. Lite kortare spö än de tidigare haft. Tror att det kan vara väldigt roligt. Samt spöhållare från Berkeley. Ska vi testa också. Så får vi se om vi gillar det. Men det tror jag nog. Men spöna ser riktigt snygga ut faktiskt. Men har ni gillat den här sett så glöm inte att tumma upp klippet. Och prenumerera på kanalen så ses vi ute på isen framöver. Let's fish.